Hej, under november och december månad arrangeras IVA-dagen runt om i landet. Det här är ett bra tillfälle för dig som vill få en bättre inblick i kommande förändringar och nyheter inom skatt- och redovisningsområdet. Vi kommer att titta på hur du kan planera och strukturera din utdelning från företaget. Vi kommer att titta på de nya reglerna om ränteavdragsbegränsningar och den sänkta bolagsskatten som träder i kraft den 1 januari 2019. Vi kommer också att titta på höstens budget och hur den påverkar dig och företaget. Sist men inte minst på skattesidan så kommer vi att gå igenom vad behöver jag tänka på inför årsskiftet. Vi kommer också ge en inblick i kommande förändringar i lagstiftningen och hur det påverkar företagets årsredovisning. Vad behöver du tänka på inför årsbokslutet och vilka övriga redovisningsnyheter har kommit och mycket, mycket mer. Hoppas vi ses. Ta chansen. Anmäl dig redan nu till IVA-dagen i höst.